Take care of your shoulder, take care of your spine, take care of the base of your spine. Do you understand? Yes. And you've got a few problems with those knees too. Okay. Oh yeah. But I can tell you what I do hear. I hear a horse. Och helt plötsligt så hör jag hur det låter som en häst som galopperar utanför i full galopp. Titta ut och så här, såg ingenting. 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 Utan det var alltså rejält. Det hörde som att någon sprang precis utanför huset. Ja. And what you, I don't know if you, they would admit this, but there has been in the past some kind of conflict here about ownership, whether it's the farm or whatever. But there's been some kind of conflict. But before I go any further, can we look around the house? Yeah. But there's a lot of activity here. Mm-hmm. Let's look around. Oh God, this is powerful. But it's, I'm just giving him time because he's getting used to me, this guy. Because this guy now realizes that I'm not going away. When you've got something walking on a roof like that, yeah. Okay, and it has claws, yeah, okay, it makes a particular sound. You know, a bit like a dragon or a demon, you know. I'm serious. That's what you've heard. And people think this can be a little extreme or a little scary, but you heard it. Mm-hmm. And you even looked out the window to see if there was anything on the roof. Men jag har även hört galopperande steg ovanpå taket här, ovanför TV-rummet. Som att någon häst har galopperat där uppe. Ja, det är samma galoppsteg alltså, men det är inte och inte lika hårt, men man hör ju att det är galoppsteg. Mm. Understand? Yeah. And that's the click clattering on the roof around here. Okay. But are you saying that there is a demon or what? May I be honest? Yeah. It's not nice. But it's just a collection of negative energy. Yeah. Okay. Yeah. And it manifests in that way so that you can see it, you can hear it. But it's built on a ground that historically there's been a lot of conflict. Ja, jag beklagar verkligen att det har blivit värre här och jag hoppas att Terry kan hjälpa er. Men vi får be honom kontakta er. Mm. Ja. Annars får vi väl komma tillbaka och göra ett program nästa säsong. Jag trodde att det var någon här som hade slitit sig här borta från hagen. Tittade ut i så här, såg ingenting. Och det var vinter och snö. Ja. Och gick ut och tittade lite senare på dagen. Fanns inga fotspår, fanns inga hovspår, ingenting. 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 Utan det var alltså rejält. Det hördes som att någon sprang precis utanför huset. Ja. Och hur många gånger har du hört det? Jag har hört det vid två tillfällen ute på vägen. Ja. Sen har jag även hört galopperande steg ovanpå taket här, ovanför TV-rummet. Som att någon häst har galopperat där uppe? Det är samma galoppsteg alltså, men det är inte lika hårt. Men man hör ju att det är galoppsteg. Men uppe på taket? Uppe på taket, ja. Det låter konstigt, men liksom, det är det jag har upplevt. Alltså det som jag tycker är mest konstigt är att galoppstegen håller på så lång tid. Men det taket är inte långt, så att jag vet inte hur det går till. Då blir man lite mer. Börjar man fundera på liksom, vad är det här egentligen?